Så här spelas den bästa fotbollen i världen. Det brasilianska lag som ger oss denna härliga uppvisning i konsten att spela fotboll inrymmer också flera spelare som var världsmästare 1958. Deras spel innehåller allt man kan önska sig i fotbollstekniskt hänseende. Allt från väl avvägda bredsidespassningar till pressade precisionssparkar med vristen. Med bländande teknik, med snabbhet och improvisationsförmåga spelar de ut sina motståndare, allt inom ramen för lagspelets idé. Vem vill inte försöka efterlikna dessa mörkhyade brasilianare och deras sätt att leka fotboll? För att det är en lek, det ser vi. Det börjar med att träningen är en lek och den leken kan leda dig fram till Svenska fotbollförbundets ungdomsmärke. Att bli en duktig fotbollsspelare är målet. Och ett utmärkt sätt att nå detta mål, det är att klara ungdomsmärket. Den grund de stora fotbollsartisterna har att stå på, den har de lagt redan tidigt som unga pojkar. Och den kan du lägga genom att ta ungdomsmärket. Det ger dig nyckeln till fotbollens skattkammare. Märket finns i brons, silver och guld. Att vinna det märket är ganska svårt och mycket kul. Nummer ett för ungdomsmärket. Mot ett 75 cm stort mål och med bollen placerad 6 meter därifrån gäller det att göra mål med bredsidesparkar. Det här är föredömliga. Du har 5 chanser med höger fot och lika många med vänster och 6 mål är godkänt bronsprov. För silvermärket fordras 8 och för guld 9 mål. Och precis likadant gör storspelarna. I matcherna återkommer situation efter situation där en perfekt bredsidespark är det säkraste och effektivaste sättet att spela bollen. En bredsida till, och så en bredsidespassning där, en bredsida och en bredsida i mål. Nu ligger bollen 16,5 meter från mål. Det är alltid roligt att se bollen gå i mål och prov nummer två för ungdomsmärket är helt enkelt ett prov i målskjutning. De här pojkarna visar god skjutteknik. De har föredömlig hållning och ren stöt på bollen. Endast vristspark med distinkt tillslag ska godkännas. Det behövs 15 poäng för brons, 20 för silver och 25 för guld. Naturligtvis vet ni vad som är det svåraste och det viktigaste i fotboll. Jo, att göra mål. Du förbereder dig bäst i den konsten genom att klara ungdomsmärkesproven. Här har ni mål på löpande band. Elegant ser det ut och roligt är det att kunna göra mål så här lekande lätt. Det gäller att ha teknik. Ett viktigt led i upptränandet av bollkänslan är bolljonglering. Det gäller för var och en att på sitt sätt bli god vän med bollen. Det är inte så att man nödvändigt behöver bli virtuos. För fordringarna för märket är inte värre än 15 tillslag för brons, 30 för silver och 50 för guld. Man kan jonglera med endast en fot, men nästa tillslag räknas inte förrän bollen går över till den andra foten eller någon annan kroppsdel. Jonglering på det här sättet ser man sällan under matcherna.
Men man vet däremot att den som kan detta, han klarar lättare de tekniska problemen under spel. Konsten att behandla bollen på marken lär vi oss i prov nummer 4, dribblingsbanan. Här har ni en lektion i hur det går till att klara den 36,66 meter långa banan och dess 7 hinderportar. Utan jäkt klaras maximitiden 35 sekunder galant, under full balans och kontroll av såväl boll som kropp. Att dribbla är bland det roligaste, men det måste vara en mening i dribblandet och det får inte bli självändamål. Matchbilderna ger besked om hur de duktiga dribblarna ofta stryker sönder försvarslinjerna och försätter motståndarna i sämre läge. Ett komplement till dribblingen är snabbhetsprovet. Banan är 25 meter och ska löpas på maximum 4,5 sekunder. Ren löp och snabbhetsträning ingår alltså som självklar del i ungdomsmärket och i all fotbollsträning. Snabbhetens betydelse belyses klart i dessa matchsvep där de snabba spelarna har stor fördel i kampen om bollen och de avgörande metrarna. Att slå bollen från 15 meter i ett 1,5 meter stort mål, det är precisionssparken. Det är inte så lätt. Det måste liksom vid målskotten vara ordentliga vristsparkar. 6 mål ger silver, 8 guld på 10 försök. I matcherna avslöjas ofta brister i denna detalj, men vi ser även hur förödande effektivt det är med genomskärande precisionssparkar. Stor fotboll ser enkel ut, men innehåller ofta dessa viktiga och svåra teknikdetaljer. Huvudspelet har sitt speciella prov i ungdomsmärket. Det är inget lätt prov, men värdefullt som skolning. Det gäller att lätta upp bollen från marken och genom diverse jonglering få den i läge och sen försöka nicka den i målkorgen. 2 mål ger silver och 4 guld på 5 försök. Det syns ju lång väg att det är roligt. Under spel gäller det att vara säker också med utsidan av huvudet. Och här ser ni några exempel på hur nickningsprovet kan omsättas i verklighet under spel. Prov nummer 8 är ett nytt dribblingsprov, men med större svårighetsgrad. Fordringarna stiger alltså. Här kommer en ren löpsträcka ovanpå själva dribblingen som måste göras med båda fötterna. Maximitiden för silver är 35 sekunder och för guld 32. Denna form av träning är nödvändig för den som vill bli en stor spelare. Dribblingar, frispelningar och platsskiften präglar den avancerade fotbollen och gör spelet njutbart för utövare och åskådare. Det tekniska kunnandet är en ovärderlig tillgång. Ungdomsmärkets prov nummer 9 är ett kombinationsprov där man ska lätta upp bollen till huvudet och under nickning förflytta sig den 4 meter långa banan. Det är en kombination av tekniska moment med särskild vikt vid den avslutande dämpningen. Av 5 försök ska 3 vara godkända för att guldet ska vara klart.
Detta prov kan naturligtvis inte direkt tillämpas i spelet, men vi ser att åtskilliga situationer är närbesläktade med och påminner om pojkarnas mödor nyss. Ja, att det här var Orvar Bergmark, det såg ni ju. Han är kapten i fotbollslandslaget. Han är en av världens bästa fotbollsbackar, anser expertisen. Nu är det klart det, Orvar, att det behövs bollsinne, fysiska förutsättningar, att det behövs sammantaget anlag för att bli en bra spelare. Behövs det någonting mer? Ja, träning och återträning. I dagens toppidrott så finns det inga genvägar. Det är klart, många gånger är det tråkigt, men... Fotbollsförbundet har ju kommit med det här ungdomsmärket nu som gör det genast trivsammare för ungdomarna. Ja, vi har sett alla prover här nu. Men när man väl har klättrat upp för stegen och har kommit dit upp, måste man då liksom fortsätta? Man måste absolut hålla på och träna och återträna. Där. För så fort man lägger av det allra minsta, då åker man ner ett par klasser. Ja, tekniskt sett? Tekniskt och konditionsmässigt. Och det gäller faktiskt att gå hand i hand i den vägen. Mm. Och tekniken är ett skydd också för dig som spelare, för de faror som hotar alltid. Ja, konditionen och tekniken är ju det väsentliga för att undvika stora skador. Och det går ju ändå inte att komma ifrån att det blir trots allt några såna här, när det är poängjakt och lokalderbyn, blir det ofta skador ändå. Men då har ju Svenska fotbollsförbundet en olycksfallsförsäkring som alla klubbar ute i landet kan gå med i. Ja, så att de båda faktorerna, ungdomsmärket å ena sidan och försäkringen å den andra, de båda hör ihop, menar du? De hör absolut ihop. Som skyddsmedel ifrån fotboll. Hur bra svensk fotboll kan vara när den är som bäst framgår av de här avsnitten av landskamper mot Frankrike och Danmark. Varje minut, ja nästan varje sekund, kan man konstatera hur värdefullt det är att behärska ett stort tekniskt register. Det är på rekryteringen vår fotbollskultur beror. Om Sverige i stor internationellt sammanhang ska kunna hävda sig lika bra i fortsättningen som tidigare, ja, det beror på er, grabbar. Många killar drömmer om att en gång få dra på sig landslagsdressen. För att nå dit fordras i första hand träning i det som är teknikens grunder. Det vill säga att försöka klara ungdomsmärket. Bara den som riktigt vill kan klara ungdomsmärket. Bara den som riktigt vill kommer med i det blågula landslaget. Ungdomsmärket är en av vägarna till bättre fotbollsteknik, bättre fritid och bättre pojkar. Målet är en ännu högre svensk fotbollsstandard.